Let's go down to the tennis court and talk it up like, yeah. Jag har idag testat Babolat Pure Drive Tour, den lite tyngre varianten av Pure Driven. Och i vanliga fall spelar jag med den gamla modellen som heter Pure Drive Roddick Plus, som också är tyngre och den är lite längre också. Jag tycker jag får mer fart och mer kontroll med de nya rackarna, något man ofta hör från racketmärkena, men med den här tycker jag faktiskt att jag får det. Och kontrollen tror jag kommer från strängningsmönstret som fortfarande är 16-19 men som har flyttats lite så att du har det tätsträngade partiet ligger lite högre upp. Vilket gör att det är faktiskt där du träffar bollen så du får helt enkelt lite mer bett och lite mer kontroll med de här raktarna.